Vi ses. Jag ska So excited! It's not over yet. Hi dolls, welcome back, and if you are new, hello, my name is Jessie, and today we are going to react to the documentary Young Royals Forever. I am so excited to watch this. We obviously all, or most of us, if you're watching this, I would think all, finished the series yesterday. The finale was fantastic. My reaction is up on YouTube. There are many discussions happening in the comments, and I just thought it was perfect. I honestly did. I went over in the end of the last episode, which was about like 25 minutes long. Maybe even 35. I only had one issue with it. My one issue was the Rosh situation and how they had Stella and Frederica treat Rosh and you really and they never really addressed that. And then somebody else in the comments actually brought up they never really had a Stella and Frederica moment where they got together, so I guess that was supposed to be when Felice saw them, but it wasn't meaningful to me at all, and I didn't really care because they were really to Ayub and Raj. So I wish there was like a little more fleshed out of a situation for that. The only other thing would be Sarah and August. I wish they got together, but after talking to a lot of people in the comments, I do understand, as I said in the reaction, to Sarah's decision, and it does make a little more sense that she would pick herself over a relationship. We also have to remember that these kids, they're teenagers, there's so much life to live and there's so much more to happen, so to be able to wrap up as much as they did was pretty impressive, and considering what they had to leave kind of open-ended or to see what happens in the future, makes sense. They're 16, 17, 18, so I'm excited to see what the documentary has to bring. Again, it's not over. I'm so happy they gave this to us. Let's jump in, but before we do, don't forget to throw a like or dislike if you do not like what you see, but comment down below, let me know why, subscribe if you haven't yet. We do fun things here. Read a link that will be notified when I upload new videos, and don't forget to check the link down in the description for my Patreon. It is $5 a month. It's only $1.25 a week. It is all of my unedited reactions of everything that I do on YouTube. In addition to more, don't forget to follow us on all social media at @star_chef_productions or at Jessie Dobbie for Twitter. Link is in the description below where you can get your Halerska merch, and all of the entire series is fully unedited over on Patreon, as will this be as well, so go check it out. But without further ado, this is my official reaction to the Young Royals Forever documentary. I'm so curious to see what they have to say about everything. Innan säsong 1 kom ut, då sa du det kommer bli 3 säsonger. Vad fan visste du? Jag hade en magkänsla. Jag tycker vi borde göra en Young Royals-film om 5 år. Yeah, let's do it! Hashtag Young Royals movie! Vad tror ni? Får Simon och Ville varann? Hoppas de dör. När lämnar vi över stafettpinnen till publikens fantasi? Exactly what I was just saying, yeah. Jag hoppas verkligen att jag tycker att det är så här, fan, det här är skitbra. Ja, vad gör vi om vi inte tycker det är bra? Ja. I've only had 2, like maybe 3 people out of Vi har kollationering like idag 100 comments say they weren't på happy första with it. avsnitten. För 2 var det jättenervös för att vi hade säsong 1 i ryggen. Nu är det bara så här. Now you're kind of like Hur har du haft det? Jag gör det bra. Hur går det i skolan? Det går bra. Det är kul, det är liksom alltid som en sån här skolreunion. De är så jävla fina mot varandra och mot alla runt omkring. that really matters, the inför en connection sista that säsong, det är the klart att actors det have. är ju speciellt. Nu ska vi avsluta. Vi som grupp kommer ju aldrig jobba med varandra igen samtidigt. Sen jobbar man med varandra i olika projekt, men det är ju vemodigt. Interiörslottet. I would like to watch a table read. I wonder if they have that out there, because I've watched a few table reads for Elite, and it was really fun. När jag bara trodde att vi skulle få en säsong så var ju liksom slutet av första säsongen slutet av andra säsongen. Var det? Ja. Det är Simon som är problemet. Är det din queerhet som är problemet eller finns det något annat här som är problemet? Very interesting to bring this up. Jag kommer i alla fall inte lämna dem. I don't know what Jag har they're liksom inte saying. riktigt hunnit processa allt än, tror jag. Edvin vill jag dra till sin jacka så att den sitter lite rakare. Down to that. It's so specific. Ska vi inte ge... Hur rädd jag blev. Åh gud, jag trodde det var någon från... Nej, det var fans utanför. De skrek. Nej men... Nu igår såg jag någon som sprang runt här och liksom från Danmark eller någonting kommer ifrån. Jag vet inte. Him, the public eye in the show and in real life. I'll be able to call him.
Och att det har påverkat folk på det sättet är ju enormt. Young Royals visar homosexuell kärlek som riktig kärlek och inte det sexuella i fokus överhuvudtaget. It's interesting he mentions the aspect of it because somebody in the comments actually commented on that about how in episode 4 they had their scene ever. Like we've seen them kiss and stuff like that, but it was a full-on scene, and to have that really meant something, but it also wasn't important to show like every step of the way, you know. It was more impactful because it was just that one. I länder som är liksom förtryckta. Det finns ju en igenkänningsfaktor som är liksom enorm. Det finns alla olika möjliga etniciteter, det finns olika sexualiteter. Några av de reaktioner från tittarna som har slagit an mest i mig är äldre personer som själva inte fick leva, och att de har känt att de har fått liksom leva den drömmen genom Young Royals. Det var så otänkbart när vi filmade första säsongen. It's nice to see the set in real life. Yes, it's not just fictional now. Jag läste den första gången och jag bara, det kommer 100% bli stort. Alltså jag visste det. It's funny because there's so many shows that get canceled that are so good and have such a big fan base. It's just so hard to get them a second, third, fourth, whatever it may be season. So yeah, they just get canceled, but I would think that this would be a huge success, which it was pretty big success. Sen jag fick höra vad det här skulle vara. Det är en ungdomsserie för Netflix som handlar om en prins som bekänner en kille. Jag bara... Was it called it? Ja. Vi hade pratat med varandra i 2 sekunder. Jag skojar. För att jag var sen. Jag var 5 minuter sen. 5 minutes late. Och sen så märker jag att Edvin är skitbra. Han lägger sig på mitt knä, han börjar pilla. Edvin var ju den vi hade klar först. Hej! Göra med den här serien, och jag tänkte att rika människor har också finnar. Jag var så nervös också. Tiny baby! Behöver den här onda killen då, August. Jag heter Malte. Så som vi är vana att se honom. Malte hade liksom midjelångt hår. Lockigt stort, han hade stora örhängen på sig. Alla de här 5 är helt andra personer privat än vad de spelar. Så det är ingen av dem som är typecastad. They bring something original to each of their Simon var den karaktären som kanske började här men landade här. Då fick vi tänka om och så skriva om manus. Wow, he had that big of an impact. De rörde sig på ett sätt i rummet som var så självklart fast de inte kände varandra. Hon är min. Jag tycker att det är bra här. Och sen så fick jag den inte, och då blev jag så extremt ledsen. Jag bara sen 3 månader senare så ringer Martin Söder i panik och bara... She almost didn't get it. That may not have been our Sarah. There's a hint of sånt här man gör när man gör klubbscener och sånt. He's very much so different. Jag vet hur Simon skulle säga saker. They're so cute. Och jag ville att de skulle liksom, alltså emotionellt komma nära varandra. Så kom Malte fram till mig och sa så här: vet du, alltså, ibland när jag liksom är frustrerad då brukar jag bara skrika. Och det var hans impuls. Sådana grejer tror jag verkligen gjorde att man... Men det var också en frihet och en tillit. That's so important for actors too, when they're really trying to throw themselves into a character and relate to their character and become that person. To be able to incorporate little snippets of themselves makes them more adaptable. So the fact that they were receptive to that and allowed their actors a creative space to put an addition För vi var också things ganska like unga. that makes it special. Men att han ändå gav oss den respekten någonstans. Det mesta method jag gör tror jag egentligen är att jag gör spellistor för alla karaktärer jag gör egentligen oavsett projekt. Vilket är ganska intressant. Man kan också så här, bara genom att lyssna på dem se hur han har förändrats från säsong till säsong. Nice! Nu ska vi läsa sista avsnittet. Sista avsnittet någonsin av Young Royals ska vi läsa. Samtidigt så tror August att Sara har kommit tillbaka till skolan, att det finns en chans för dem. Jag hej lite till Sara när de andra inte ser. Okej? Då kör vi. I caught that she was doing it when it was just her and Sarah, but I didn't think that she was purposely waiting for people to leave so she wasn't seen. I thought she was just kind of working up the courage, but it does make sense that she would try not to have anybody see that happen, considering
you know, feeling like she, like all the friends would talk bad about Sarah and she would be like yeah and go along with it, but you could see like she wanted to talk to her, so she was still trying Jag känner ju en live up to that jättestor hype. press att liksom avsluta det här. Jag menar inte att göra dig upprörd, mamma. Det är det sista jag vill. Sorry. Det var bara en direkt reaktion av allt vi har varit igenom. Istället för det... Ja, jättarna. Alla. Eller jag tycker, ja. Men något jag också gillar med liksom hela det här slutet. I love how they cut to han August. pratar Like, med yeah, sin everyone. mamma. Fint med liksom blicken, sista, att han viker av. Sista. Också kanske ta bort lite av den så här godhetsstämpeln som vissa av karaktärerna har fått. Vi släpper dem på en plats som ändå är... Mår så bra i den positionen. Nej. Men det är också någonting. Hope you survived, guys. Just saying. Puss. Hej då! Jag kommer liksom aldrig träffa Sara eller de här karaktärerna igen. Så det var väldigt sorgligt att inse. Och jag får väl... För att det bygger upp otroligt bra till när Sara sen kommer till skolan. August har sen säsong 1 varit en av mina absoluta favoritkaraktärer. Prata med en psykolog vill jag att han ska göra. Which he did this season. Men du... Varsågoda! Vill du färga håret? Okej. Vill du färga håret? Ja. Vad så jävla kul! Naturligt blond. Jag har ju alltid färgat håret de här. Jaha. Sen säsong 1. Har du missat det? Fan, fräsiga glajjor då? Tack. De är skitsnäga. Jag snodde dem från Evelina för att du är skådis. Inte du det? Ibland. Simon och Wilhelm pratar om monarkin. Så att vi jobbar väldigt mycket med att så här, säga det hur man själv skulle liksom säga det. Ja, jag tänkte på den andra. Den har jag inte riktigt läst på. Men den andra kan du? Omar, what the hell? Och jag är ju inte monarkist eller vad fan är det? Royalist. Så du vill Störta mig. störta mig? Säger du det? Det står det. Så du vill störta mig? Oh my god. I loved him as Saman. He was great. But learn your lines. What is that's so hysterical how like perfectly all of their scenes came out and he like completely didn't know half of his lines. Someone was saying that this was his acting debut. That he did music and stuff before, but he'd never done acting. So for this to be his debut is pretty impressive. Störta? Ja. Nu har jag glömt. Jag kan tycka... Men mitt hår känns brett. Jag kan liksom inte förklara det på något annat sätt. Men det ska vara... See what he means. Så. Nej, men snälla. Stay there where you belong, prince. Ja, så att det inte är i den. So Omar was the troublemaker. Jag går in i varandra, utan det är blickarna. Om man jämför liksom hur vi tar oss an intimscener idag. Första gången var det ju jättekonstigt. För att vi kände inte varandra så bra. Vi båda var skitnervösa, det var läskigt, det var stelt. Alltså jag höll ju typ på Sen gick det jättelång tid. Vi blev skittajta. Och det var konstigt för att vi var verkligen polare. Unique for me in the series is the moments that they have of touch. It's true. Just showing the little hand holding and Ibland så kräver vissa scener. Allt det man ser där i den scenen var ju koreograferat. Den scenen var ju skitsvår. Vi slog i tänderna en gång på varandra så här. Och så bara, That's a lot of people. I thought he meant like he got noticed by a person. Alltså så här, det var som att man bara slungades in i en värld som jag bara har sett på håll. I would be flattered and excited, but I would also I think be a little scared. Och i USA. Så här, helt sjukt. Det stod ju typ 300 pers utanför Jimmy Fallon och alla skrek. Och då visste vi, då var det inte ens som att vi hade varit med om värsta grejen. Jag har varit här i 3 år. Jag har aldrig varit med om att det är så här mycket I love how they're just snuggling. För att du hade varit här på sommaren. Jag har aldrig varit Simon som har fått problemet. Nej. Det är den här rollen. Det här är liksom 3 säsonger uppbyggnad för att han ska komma till den här slutpunkten. För ikväll blir vi djur. Här kommer tjejerna från... Ändå lite kul.
Men pojkarna då? Att du bara, och där är han liksom. Och det är bara, det är självklart att det ska vara. Snälla, inte idag. Nej, men jag menar inte att göra dig upprörd, mamma. I liked how he said that too. Like, I'm not trying to just start trouble. I'm being serious about this. Ska vi filma? Vi står där ute i den här fantastiska allén och det är liksom sommaren bara vibrerar omkring oss. How close the camera is. It's amazing that they don't break character with that. Fan vad fint! Du är så bra! Är det bra? Lägg av Ronny! Man blir ledsen på riktigt. Hej då! Sir, we've been searching for you for some time now. No, this is over. Okay. Jävlar! Den får ju slut på juice. Ja, inte jag. De är liksom med allting nu. Jag får stå och liksom vara sådär nykära igen. Men vänskapen övervinner och sen så bara, nej men det är de fyra. Och nu fucking drar de. Det är fint, det är jättefint, det är kul. Nej, det kommer en till nu, akta här. Det är massa brons här. Oh my god! He almost got attacked on the final day. Kommer man tillbaka? Ja. Tack. Fan vad fint. Something I also want to mention that I thought was really interesting that I actually didn't comment on. I was just so in the moment, I think, is that somebody commented, not only does Willem look at the camera and break the fourth wall like they've done in the past, like they did at the end of the second season, and but he's smiling. He's smiling this time, meaning like he's free. He's found where he belongs. Den absolut sista bilden i Young Royals. Men det är också Frida och Nikitas sista scen. Hon har ingen körkort så nu får hon inte köra bilen. Så då får extra Sara köra bilen. Sen efter det här så går vi och filmar badscenen. Det är liksom det sista vi gör. It's so appropriate too. What a greatly applied feeling. The beach for them was supposed to be the last day that they spent together. Nu kan de här karaktärerna få leva sitt liv själva. Och det behöver inte vara så himla dramatiskt. För att jag inte kommer få träffa Sara med. För att jag älskar Sara. Vi måste spela lite och vänta på oss. Som ett minne. Och få se någon som faktiskt har diagnosen, spela den. I was wondering when she said like this is me, this is me. Ja, det är så jävla cheesy. Oh no, I loved it! It's really beautiful. Jag vågar inte ta in det för jag är rädd för vad som kommer hända när jag gör det. Det ska inte vara mer än 3 säsonger. För att vi berättar liksom ett fönster i deras historia. Han dör ju inte direkt när vi klipper svart. Deras liv fortsätter ju, det är bara att publiken inte får se det. Vilken jävla tagning. Do I look up? It's because I am. Fantastiskt jobbat allihopa. Här någonstans kommer den första snubblingen. Men nu måste de få göra sin grej. Och få vara i fred med varandra. Homer's like, I want in on this. Vi ses. Jag älskar dig. Ta hand om er. 3 otroliga månader. Ni är så jävla fina. Jag älskar er allihopa. Jag har också fått en så jävla fin vän och stöttepelare i allt det här kaoset. Och det är så tacksamt för. I like that they ended it with the music. Okay, give me a second. All right, there you have it. My official reaction to Young Royals Forever. It was so sweet. I loved that. I loved that we really got to see an in-depth look at like how the whole thing was made, how all the characters came to be. I mean, that Sarah was almost not our Sarah. So bizarre. The first scene that Edwin and Omar ever filmed together, and you could see like the nervousness but like the smiles and the excitement.
I can't remember his real name, forgive me, but August's hair being Malta was his name, I think. Malta, his hair being so curly and long and thick, like we don't know that as August. So it's just so interesting to see all of that. I could only imagine how it must feel to create something, create this world and these characters and this story that truly means so much to you, and then have it come to life and watch that. Just watch what you made in front of you. So for her to be crying as much as she was at the end, Lisa, I think was her name. Yeah, that's pretty incredible. I could definitely understand all the emotions that they were feeling. I love how Sarah put it, the girl who played Sarah put it, where I don't get to meet Sarah anymore. I don't get to meet Sarah, like she's living her life now. But that was one of the things that I couldn't emphasize enough. And as I said at the beginning of this, which was they're so young and there's so much life left to live. So all of the things that they wrapped up aren't truly wrapped up, and all of the things that they couldn't have the time to expand and work through. Everything that they did made sense to me, and it worked, and it was very, very unique and thoughtfully developed, and it was just perfect. The ending of when they're in the limo, I like that they went a little more in depth into that, of like looking at August and realizing it's him and saying it's about the role, and how over the course of the last 3 years this has been the decision that he was working up to, because that was one of the things in the comments. The very few people, again, maybe 2 or 3, I want to say at least 2, maybe 3, were saying that they didn't like the ending because they felt like it was portraying that the king couldn't be gay. A gay person couldn't be king. And it wasn't about that for me at all. It was about Willem's journey and his self-discovery and who he wanted to be and what he was allowed to become. I mean, he really wasn't allowed to focus on anything else aside from being king. He was on the rowing team, and that was it. I mean, he joined chorus at the end because he was trying to get closer and spend more time with Simon, but he wasn't allowed to be anything else but the future king. So for him to find that freedom and release himself from that was so powerful and so strong. I love all the little behind the scenes of like them coming to the USA, being on the talk show. The in-depth look of how it really affected Edmund was really interesting too, because it's so paralleled with his character of Willett. Like the fact that all these people in the very first episode, actually, he's driving and he's in the car and there's like flashes of the cameras and he goes like that to put up like his hand to block the flashes, and you could see like he's stressed, he's scared. What we see of the fight being started in the club that starts the whole series is people want to take pictures with him. He says no, they start taking him anyway. Someone grabs him and it's like chaos, just chaos and confusion. He headbutts the person to get them off of him, and it's scary. It's scary, like, just because there are famous people in this world, it doesn't give you the right to get into their face and take pictures. You're still a human being. So to see the actual actor who is portraying a character that is dealing with this newfound fame, if you will, it is really something, because it is scary. I would be terrified. I mean, I'm sure, of course, there would be a little excitement in there of like, oh my gosh, this is really happening and it's happening to me. But at the same time, I don't do well with crowds in general. I'm a big concert person. I love going to see shows and I love going to see concerts. But when I'm going to a concert, I'm mentally preparing myself that I'm going to be at a venue, in this type of a venue with this many people, like, and it's music, so that soothes me, calms me, and it gets me psyched up. But to just be thrown into a mob of people that are all screaming at you, that are all taking pictures, it's like, oh my gosh, what a mind trip. I like how they did interviews with the fans showing how far they came and what the show meant to them, and it was just so perfect. I loved it. It was a great documentary, but now I'm sad because there's nothing left.
Oh, overall, fantastic. I had so much fun reacting to these episodes. Again, if you don't know, the first and second season, they're not on YouTube, but they are over on Patreon, as is the third season, fully unedited. So go check it out. We'll have to find the next show to react to now. I love all y'all. Until the next reaction, so long, everyone. Try and make someone smile today. You never know when they might need it next. Bye.